Titta, här kommer han också. Hej. Fan vad du filmar, Erik. Ja, men det är klart. Ja, men vi måste dela med oss av det här. Liksom. Det här är min pizza. Det var din pizza. Det här är lite ja. Efter gig käk och Erik. Tjusigt. Ja, det får... Dag som denna får det fan bli lite tjusigt. Och... ja, när vi där är sålt på spelar. Kolla hur det går för dem. Alltså de sköter sig bra, det måste jag säga. Men! Hur bra sköter de sig? Tjusigt! Tjusigt!